Med JavaScript får man vissa möjligheter att kontrollera den klient som exekverar JavaScriptet. Utöver möjligheten att kunna kontrollera klienten så får man ju också möjligheten att kunna fråga klienten för att få reda på en del saker. Vi kan med JavaScript till exempel ta reda på vilken upplösning eller vilket operativsystem personen som besöker sidan använder sig av. Det här kan vara rätt bra information faktiskt, därför att med hjälp av JavaScript så kan vi bygga sidor som är specialdesignade just för vissa webbläsare eller vissa operativsystem eller inte minst vissa upplösningar. Jag tänkte nu att vi skulle ta och göra lite skript som frågar klienten om lite olika saker. Så vi börjar med att göra en HTML-fil och vi kan väl kalla den här för datorinfo.html. Jag vill i det här dokumentet skapa mig en liten sida där vi då med hjälp av lite span-taggar och en hel del JavaScriptande ska kunna fråga klienten om till exempel upplösning på skärmen, historiken i webbläsaren, vilken webbläsare man använder och dessutom vilket operativsystem man använder sig av. Vi kan väl börja det hela med att göra en sida där vi kan skriva ut lite information om dig. Det jag vill ha här är information om operativsystem. Jag vill ha information om webbläsare man använder sig av. Förra sidan man besökte kan vi också ta reda på och skärmupplösningen som man använder sig av kan man också ta reda på. Jag vill göra på det sättet att jag vill tillverka mig så kallade span-taggar och de här span-taggarna ska vi då fylla med information med hjälp av JavaScript. Så där. Och en radbrytare på det där så tar jag och kopierar det där lite hastigt och lustigt. De här spantaggarna ska vi nu fylla med information. Och för att kunna göra det så måste vi ju kunna referera till den här spantaggen. Så vi kallar väl spantaggen här för till exempel operativsystem och den här kan vi kalla för webbläsare. Stavar illa idag, men ni är väl vana antar jag. Förra sidan och slutligen upplösning. Så där, det var ungefär allt som vi skulle göra i HTML-delen här, men nu kommer vi till skriptdelen. Datorinformation kan vi väl kalla sidan. Nu ska vi göra lite JavaScriptande som hjälper oss att ta reda på det här. Jag vill ju att när man kommer till den här webbsidan så ska man ta reda på, eller så ska vi så att säga ta reda på alla de här data och presentera på skärmen. För att få det där att hända när vi kommer till webbsidan så använder vi oss av en av händelsehanterarna eller en av de händelser som kan inträffa när man besöker en webbsida. Body-taggen kan vi säga onload på. Det betyder det att när body har laddats färdigt, alltså body-delen av dokumentet, när det är färdigladdat hem till klienten, då inträffar en händelse. Den händelsen heter onload. Det jag vill som ska inträffa när händelsen onload har skett är att vi vill köra en funktion som ska heta hämta data. Hämta data är då den funktion som inträffar, eller rätt sagt som körs, när vi besöker sidan. Vi skriver väl den funktionen.
Jag brukar av rutin vilja kopiera namn på funktioner. Jag brukar inte vilja skriva function hämta data. Anledningen är att det är så lätt att stava fel och då blir det så tokigt i efterhand. Okej, funktionen hämta data då. Ja, vi kan väl börja göra en liten test här. Vi kan väl försöka att hämta upp lösningen som klienten använder sig av. Jag väljer att göra det i en funktion. Så jag gör en funktion som heter hämta upplösning. Återigen kopierar jag namnet på funktionen bara för att jag är livrädd för att stava fel. Det där har räddat mig från mycket ilska genom åren. Det vi ska göra nu i våran hämta upplösning-funktion är att ta reda på vilken upplösning som den här klienten använder sig av. Och vi vill fylla span-taggen som vi har här nere med den informationen. För att skriva data till en tagg i webbläsaren måste vi först och främst ta reda på vad taggen heter. Hade det varit ett formulär så skulle vi kunna ange namnet på formuläret, punkt och så vidare. Nu har vi inget formulär här så vi behöver komma åt den där span-taggen på något annat sätt. Jag brukar göra på det här sättet. Dokument. Ska vi stava rätt också, då ökar chanserna rejält att det här fungerar. Dokument.getElement by ID. GetElementById är en funktion som låter mig ge ett visst ID på en tagg. Jag kopierar upplösning. På det där sättet så kan jag då genom funktionen GetElementById låta JavaScript leta igenom hela webbsidan och hitta den tagg på webbsidan som har just ett ID som heter upplösning. Med hjälp av det där GetElementById upplösning, med hjälp av det där hittar jag den där taggen här nere. Det jag vill göra är att fylla i någon text här nere. Där nere, eller här nere, ska ju information om upplösningen vara. Just spantaggar har ett attribut som heter innerHTML. Om vi skriver någon text här, till exempel Kalle sparar, så kan vi nu testa det där. Hämta upplösning-funktionen kommer nu att hitta min spantagg som vi har här nere. innerHTML, det vill säga den del som finns här emellan sätter vi till Kalle. Vi placerar strängen Kalle ner där helt enkelt. Ska vi se om det där fungerar. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och testar det där. Vi ser nu att det på skärmen står skärmupplösning : Kalle. Vi lyckades alltså med bedriften att kunna hitta just en viss tagg på sidan och placera en text i den där. Texten jag vill placera är dock inte Kalle, utan jag vill placera skärmupplösningen. Och skärmupplösningen kan vi få reda på med hjälp av en liten komponent som heter screen. Screen har nämligen beståndsdelarna screen width och screen height. De ska vi använda oss av. Vi skriver ut screen width och sen lägger vi på ett x och sen lägger vi på screen.height. På det där sättet frågar vi, eller vi ber JavaScript att fråga besökaren, vilken skärmbredd har du? Och så skriver vi ut det värdet. Därefter lägger vi på ytterligare en sträng och den strängen som vi skriver ut här next är ett x. Och sedan så lägger vi på en sista sträng och den strängen är hur hög skärmen är. Dags att spara och testa.
Vi ser nu här att vi fick in en skärmupplösning här. Skärmupplösningen är 1920x1200 på den datorn som jag sitter på just nu. Något vidare snyggt däremot blev det ju inte, så varför inte ta att tillverka en liten stilmall för den här filen. Vi sparar våran stilmall som stil.css och vi tar och lägger på lite stilinformation på den där. För bodys del så vill jag till exempel använda mig av en annan font. Jag vill använda fonten Helvetica. Om inte den finns så använder jag fonten Verdana. Och finns inte den så tar vi väl ett sans serif typsnitt som webbläsaren bestämmer åt mig. Färgen på det där kan vara en ganska mörk färg på bokstäverna och bakgrundsfärgen på sidan kan vi låta vara ganska så ljus. Lite marginal på det där. En 20 pixlar lär ju fungera. Vi hade dessutom en rubrik. Den rubriken vill jag snygga till en aning. Vi kan väl ta och ge rubriken en font weight som är bold så att vi får bold typsnitt på den och lite marginal nedåt kan väl bli trevligt också på en rubrik. Vidare så ligger, om vi sparar och tittar på HTML-filen, så ser vi att allt som vi har, all information, ligger i en div-tag som heter wrapper. Jag har använt id på den div-taggen och för att kunna referera till den i sådana fall så är det brädgård. Hade jag döpt den istället till class är lika med wrapper så hade jag använt punkten. Men nu är det en id och då blir det en brädgård som vi använder oss av. Inga tyska u ska vi ha alls faktiskt. Blir bara tokigt. Jag vill centrera min ruta så jag säger att marginalen till vänster får vara auto och marginalen till höger också auto. För att få den här centrerade effekten så behöver jag säga att den här har en viss bredd. Låt oss säga att 600 pixlar blir måttordet för dagen. Lite padding på det där också så vi får lite marginal invändigt. Vi kan väl ha en annorlunda bakgrundsfärg på den där rutan också. En blåaktig ton till exempel. Nu har vi då gjort lite stilmall för det där så vi hoppar väl till webbsidan, relådar och tittar hur det ser ut. Blev ju ganska bra det där men typsnittet verkar inte riktigt vara kompis med mig idag. Ska vi se här vad vi har skrivit för tokigt. Jag glömde ju berätta vilken storlek vi vill ha på den. Då blir det ju hel kaiko det här. 2 EM Helvetica. Och så tar vi och kollar på det där. Lite sådär tänkte jag mig. Vi har nu skärmupplösning : 1920x1200. Så skärmupplösningen har vi fått att fungera. Jag tänkte vi skulle ta och få fram vilken sida man var på före man kom till den här sidan. För att få reda på det så gör vi ett litet JavaScript såklart. Vi bygger vidare här och gör en funktion som vi kan kalla för hämta förra sidan till exempel. Sådär. Så gör vi funktionen. Function. Hämta förra sidan. Så. För att få reda på vilken sida vi var på förra gången så finns det i dokument någonting som heter referrer. Och referrer refererar till referatorn, det vill säga den innehåller namnet eller URL:en i alla fall till sidan man besökte före man kom till den här aktuella sidan. Vi tar väl och sparar undan det där genom att säga document.referrer. Jag nästan kolla så att jag stavade rätt till det där
Ett F och två R ska det vara. Det är det hemskaste ordet att stava till jag känner till. Nu har vi reda på vilken sida vi besökte före vi kom till den här sidan. Så den sidan kan vi ta och skriva ut på vanligt vis. Document.get element by id och elementet som vi vill referera till heter förra sidan. Kopiera det där för att undvika stavfel. Och det vi vill fylla i är ju inner HTML. Och texten som vi vill fylla den här med är ju helt enkelt vilken sida det var. Så, med hjälp av document.referrer tar vi reda på vilken sida man var på tidigare. Sparar undan den sidan så där. Och sen placerar den texten, den URL:en i förra sidan span-taggen som vi har där nere. Vi hittar den span-taggen tack vare getElementById. Det här kommer ju att fungera alldeles strålande, men om vi nu skulle provköra det här så kommer det inte att hända någonting alls. Vi kan titta på sidan vad som händer. Vi reloadar och ser att förra sidan gav inget resultat överhuvudtaget. Anledningen till att det blev på det där sättet är att om jag nu kommer till den här sidan så har jag inte varit på någon sida tidigare. Om vi kommer direkt till en sida så finns det ju så att säga ingen historik vi kan kika på. Jag tycker det är lika bra att kontrollera det där först. Det vill säga om sidan är blank, det vill säga om det inte fanns någonting i sådana fall, så tycker jag vi kan lyxa till det hela med att fylla den här med ingen historik fanns. Exempelvis så där. Nu kan vi gå tillbaka och titta. Det fungerar inte riktigt. Nu har vi fått något fel någonstans. Och det var inte med mening, men det var bra. Jag hade hoppats på att det skulle bli fel någonstans i den här genomgången. Nu behöver vi nämligen felsöka. JavaScript är utan undantag det hemskaste språket på jorden att felsöka, av den enkla anledningen att i en standardwebbläsare får man inte reda på någon information alls, såvida man inte använder Chrome. Alla webbutvecklare, i alla fall jag, älskar Chrome, speciellt när man skriver JavaScript. Jag vet att jag har ett fel på den här sidan därför att det borde kommit ut någon text här. Jag högerklickar och säger granska komponent. Jag får upp min sida och jag får upp det här felsökningskonsolen under här. Nere i hörnet står det en tvåa här nere. Jag trycker på den tvåan och får upp två stycken felmeddelanden. Här ser jag Unexpected token var i filen datorinfo.html på rad nummer 16. Rad nummer 16 har jag alltså ett fel på. Det fick jag reda på tack vare den här granska komponent. Jag vill inte vara partisk vad det gäller webbläsare, men om ni använder er av JavaScript-utveckling kan jag verkligen rekommendera Chrome, som inbyggt har den här smått fantastiska resursen för JavaScript-utvecklare. Nu till rad nummer 16. På rad nummer 16 har jag ett fel. Var sidan är lika med document.referrer. Vad är det som är tokigt på den där raden? Som vi ser så har jag glömt att skriva en måsvinge här uppe. Om vi skriver till den här måsvingen så har vi då fixat till det där felet. Vi hoppar tillbaka till vår webbsida, reloadar och ser att felet försvann. Vi har inga fel där nere längre. Vi kan nu stänga vår felsökningssida och se att nu fungerar det precis som vi hade tänkt oss. Två saker till ska vi fylla i, nämligen operativsystem och webbläsare. Så vi tar väl och hoppar in i gamet och skriver det där också. Vi kan väl börja med operativsystem.
funktionen hämta operativsystem ska vi skriva nu. Vi tar och dundrar in den funktionen här nedanför och i vanlig ordning kopierar jag namn på långa funktioner bara för att jag är livrädd för att skriva fel. Och där missar jag startmosvingen igen. Kunde gått hur illa som helst det här. Nu ska vi ta reda på vilket operativsystem man använder sig av och vilken webbläsare vad det lider också. För att lösa det där så vill jag visa en sak först. Det finns ett objekt som heter navigator.userobjekt. Navigator.useragent heter den ju. Navigator.useragent är en global variabel så att säga, en variabel tillgänglig för alla att läsa. Och vi kan väl titta på hur den där ser ut. Vi kan väl lite hastigt och lustigt ta och skriva ut hela den där harangen. Get element by ID. Och elementet jag vill till är operativsystem. Den har en inner HTML och vi tar väl än så länge och placerar hela NavApp i den där. NavApp är ju en liten variabel jag har skapat innehållande navigator.useragent. Så vi tar väl och skriver ut navigator.useragent bara för att ni ska se vad som ryms i den där variabeln. Vi reloadar och kikar. Nu kom det upp en hel del saker här. Operativsystem kolon och allt som finns här är då utskrivet med hjälp av det där. Jag ser att det står där Mozilla /5.0, Macintosh, Intel Mac, OS X 10.7.5, Apple WebKit 537, KTML, Like Echo, Chrome 23/ och så vidare. Vi har nu fått massvis med information om mig som besökare till den här sidan. Det jag vill göra är att kolla vissa saker här. Jag vill se operativsystemsdelen just nu. För att göra det här kan jag göra på två sätt. Antingen kan jag genom en mycket komplicerad, invecklad, bökig och jobbig stränghantering ta reda på värdet som står när det står Macintosh just nu. Alternativet är att gå igenom den här och leta efter, vad ska man säga, vanligt förekommande ord. Och på det sättet så kan vi i alla fall plocka ut de flesta webbläsarna och operativsystemen. Jag väljer sätt nummer två. Jag gör så här. Om den här NavApp som nu innehåller hela den här långa tjotaballongen. Om NavApp innehåller en viss text, i det här fallet texten, nu är operativsystemet vi ska hämta, om den innehåller texten Mac. Okej. Om den innehåller texten Mac, då vet jag att det är en Macintosh jag sitter på. I sådana fall så kan vi väl skapa en variabel namn som vi innehåller. Det är en Macintosh. Den här namn får vi skapa en liten lagringsbehållare för också. Så det jag gör här är att kolla om den här långa strängen innehåller en delsträng, och index-off är det jag använder mig av för att hitta en delsträng. Delsträngen jag letar efter är Mac. Om jag hittar delsträngen Mac i den här långa strängen, i sådana fall så blir if-satsen sann och jag kan ge namnet det är en Macintosh. Det finns andra operativsystem också. Låt oss säga att navapp.indexoff även kan innehålla exempelvis Windows. I sådana fall kan jag säga att namnet är Windows-maskin.
Vidare så kan vi kolla efter ett par andra operativsystem. Om navapp.indexoff innehåller exempelvis Unix. Kan vi leta efter Unix-datorer, och vi kan väl ta och leta efter en till. Vi kan väl leta efter Linux-maskiner. Om navapp.indexoff innehåller Linux, så i sådana fall så kan vi säga att namnet är en Linux-dator. Eftersom jag är lite sån där så säger jag inte Linux rakt över, jag säger GNU Linux. Anledningen kan ni leta upp själva. I värsta fall, om vi inte har någon av de här, då använder man helt enkelt något annat, något konstigt. Så vi kan skriva någon, något konstigt OS är det. Så det där, nu har vi då fyllt våran namnvariabel, så vi kan väl ta och placera namn i den där istället. Det vi har gjort nu är att hämta in den här långa strängen. Vi kan väl hoppa till webbläsaren och titta. Här har vi den här långa strängen, den är 4 rader lång. Det vi gör med hjälp av indexoff-operatorn är att vi ser om vi hittar en förekomst av bokstäverna MAC i den här. Om vi hittar det, då vet vi att det är en Mac. Om vi hittar Windows, så är det en Windows-maskin eller Unix eller Linux. Om vi inte hittar någon av de här märkorden, då säger vi att något annat konstigt är det. Så där, vi sparar och prövar om vi får rätt på ett operativsystem, och vi fick faktiskt rätt att det är en Mac utan historik. På det sättet så kan vi då hämta in den här stora navigator.user-objekt-strängen och med hjälp av indexoff-operatorn leta efter delsträngar i det här. Nästa grej jag vill fylla i, den sista grejen jag vill fylla i, är webbläsare. Så jag gör en funktion som jag kallar för hämta webbläsare. Placerar den här. För att hämta webbläsaren använder vi oss av i princip samma teknik som vi använder oss för att hitta vilket operativsystem man använder. Även webbläsaren stod ju med i den här user agent, så vi gör i princip samma sak. Vi hämtar in våran user agent och letar efter andra delsträngar. Vi letar efter delsträngar som till exempel Internet Explorer eller Firefox och liknande. Sådär, vi tar väl och gör samma sak som vi gjorde alldeles nyss. Vi skapar oss en variabel som vi kan kalla för navapp. Och navapp är ju den som vi får genom att efterfråga navigator.useragent. Vi behöver ett namn att spara undan det här i, och sedan börjar kontrollerna. If navapp.indexoff, alltså innehåller en delsträng, och delsträngen vi letar efter är Chrome. I sådana fall så kan vi då skriva ut att namnet på webbläsaren är Google Chrome. Vidare, annars om det här navapp-objektet innehåller delsträngen, vad ska vi ta? Firefox. I sådana fall så kan vi säga att namnet på webbläsaren är Mozilla Firefox. Om navapp innehåller delsträngen
MSIE, ja, i sådana fall. Sitter människan på Internet Explorer? Vi kan väl ta med Safari också. Stackars Safari. Om navapp.indexoff innehåller delsträngen Safari. I sådana fall så sitter man på Apple Safari. Skulle det vara något som inte matchar de här ovanstående så kan vi säga att personen använder konstig webbläsare. Det sista vi vill göra är att placera den här texten i våran ruta. Så vi säger document.get eller element by id. Och idet som vi letar efter är webbläsare. Och den här spantaggen har i vanlig ordning en innerHTML-attribut som innehåller det som finns mellan span och slash span-taggen. Och på det sättet så har vi då skrivit och tagit reda på vilken webbläsare man använder sig av också. Jag är mycket provkörningssugen så vi gör väl det. En reload på det där och vi fick inte upp någonting under webbläsare. Det här är återigen bra. Då har vi gjort ett fel. Högerklicka och säger granska komponent. Och som sagt, detta är någonting som funkar i Google Chrome. Om man har andra webbläsare så finns det säkerligen andra sätt att göra samma sak på. Vi ser här nere att vi har ett fel och det tycker vi är bra. Och då tar vi och trycker på felet och får upp att på rad nummer 55 står det här borta. På rad nummer 55 så är doemt inte definierat. Jag är inte förvånad. Vi hoppar tillbaka, tar oss till rad 55 och ser att någon har stavat fel här. Jag vill inte peka finger men jag tror det var jag. Vi rättar till det här felet, hoppar tillbaka och reloadar sidan och ser att vi har inga fel kvar. Stänger felsökningskonsolen och kan benjuta den här webbsidan. För att se att det verkligen fungerar så kan vi väl ta och öppna en annan webbläsare. Kopierar URL:en. Placerar fönstret på ungefär samma ställe och testar med Apple Safari. Och ser att webbläsaren blev helt tokig. Macintosh stämmer, historiken stämmer, men webbläsaren stämmer inte. Vi har ett logiskt fel någonstans. Det är svårt att felsöka en sån här grej, så det jag vill göra är att skriva ut hela Navigator-objektet. Jag skriver ut NavApp här nere, bara för att felsöka. Hoppa till webbläsaren, och ser att Macintosh och ser jag här att ordet Safari finns med. Ordet Chrome finns inte med i den här strängen. Den borde inte ha hittat Chrome. Vi får se vad vi har gjort för logiskt fel. Vi får lösa det där felet och för att lösa det där så tycker jag vi tar och tittar på index-off-operatorn. För det är den vi använder ju där det verkar gå fel. Så till webbläsaren söker vi fram index-off-operatorn och hittar här att den här metoden returnerar minus 1 om den inte hittar en sökterm. Det vi kollar efter är ju om den returnerar 0, det vill säga if-satsen kollar om det är true eller false. I programmering så är det normalt sett så att 0 betyder false och allt annat betyder true. Så hur vi än vänder och vrider på det så kommer vi att falla för första bästa svaret här. Vi behöver ändra våran if-sats lite grann.
Istället för att göra som vi gör nu och bara kollar om den är index of Chrome, så behöver vi se till att det där inte är minus 1. Om det där inte är minus 1, då stämmer det. Om det här innehåller Chrome så kommer den att returnera någonting korrekt, och om den inte innehåller Chrome så kommer den att returnera minus 1. Det jag vill kolla efter är att det inte innehåller minus 1 naturligtvis. Så vi ändrar alla våra if-satser för att kolla på det där. Om det inte är minus 1 så har vi hittat svaret. Eftersom vi gjorde samma sak här uppe så får vi väl vara så vänliga att klistra in det här uppe också. Det är ju samma typ av operation vi använder oss av. Anledningen till att det råkade bli rätt var ju att jag just använder Google Chrome som var det första alternativet, och jag använder just Macintosh som råkade vara det första alternativet där uppe. Nu borde det bli lite mer rock'n'roll i grejerna. Vi reloadar och tittar. Det är Macintosh och webbläsaren är Google Chrome. Vi startar en annan webbläsare. Kopierar länken så att vi tittar på rätt sida. Och ser att den nu skriver ut webbläsaren Apple Safari. Bara för att vara säkra så kan vi väl starta igång Firefox och kontrollera samma sak där. Och vi ser nu att webbläsaren är Mozilla Firefox. Alltid när man kodar ska man se till att ha hjälpen nära till hands. Det finns många olika sidor som förklarar saker och ting. Just för JavaScript så tycker jag till exempel att V3 Schools är ett bra ställe att leta information på. Så, det vi har gjort nu då är en liten HTML-fil som ser till att när den laddas körs funktionen hämta data. Hämta data-funktionen kommer att göra 4 saker. Hämta upplösning, hämta förra sidan, hämta operativsystem och hämta webbläsare. Om vi börjar med upplösning så tar vi helt enkelt att hittar med hjälp av getElementById den rätta taggen som vi vill fylla med data. Med hjälp av innerHTML så kan vi då se till att fylla i text i den här span-taggen. Texten vi fyller i är screen.width x screen.height. Sedan gör vi på liknande sätt med de övriga delarna i operativsystemsfunktionen, så använder vi det här navigator.useragent-objektet för att hitta vad det är vi är intresserade av. Vad det finns för saker att tillgå i JavaScript, ja, det är bara att titta på dokumentationen. Här har vi alla former av JavaScript-objekt. Vi har arrayer, boolean, dates och så vidare. För browser-objekt så finns det just de vi har använt här. Vi har window, navigator, screen och history och så vidare. Om vi tittar till exempel på navigator-objektet så ser vi här att det finns en mängd stycken olika objekt som vi kan använda oss av. Screen till exempel. Screen innehåller objekterna bredd och höjd. Vi skulle till exempel skrivit ut hur många pixlars i färgdjup klienten använder sig av och så vidare. Alla de här elementen är nåbara via JavaScript. Så, jag har gått igenom det jag ville och jag hoppas att det var lärorikt. Tack för mig!